Han har köpt aktier för 25 000 kronor och sålde dem för 34 012 kronor 4 år senare. Beräkna vilken årlig procentuell ökning det motsvarar. Läs uppgiften algebraisk, heter den, inte grafisk. Därför man kan göra det också med grafisk. Vi kan börja med att se till att det här är vår gammalt värde. Det här är nytt värde. Så förändringsfaktor är lika med nytt värde dividerat med gammalt värde. Så vi har, om vi kallar förändringsfaktor för x och det är 4 år, så x upphöjt till 4 är lika med nytt värde är ju 34 000 12 dividerat med 25 000. Så om vi tar upphöjt till en fjärdedel på den, på båda här också, så får vi x är lika med, så har vi 34 000 12 dividerat med 25 000. Och sen upphöjt till 0,25 om ni vill, men jag ska visa en fjärdedel i alla fall. Exakt där. Så får vi 1,08. Så den årlig procentuell ökning är 8%. Med 8% per